näsen var lykt. Fast han håller på sov också. Och så måste hunden stå upp och börja snurra runt. Men det, du vet att det finns inte många platser men där det såg det. Men det var i Karsand och våran familj i pappan som lärde så. Det var det, jag har inte hört här söderut. De vet inte. Men du vet att de experimenterade att det bästa. Samma som de hade vargpip också. Det var experiment, jo. Och vargen luktade den där pipen, pannan röp. Du vet, de hade inte aldrig luktat som röp. Kottor, de visste samma kottor. De var överallt i Trostofjällen. Och de luktade, det var så många sitter. Många överallt när de sprang. Men det är inte panna luktet, det hade de aldrig luktat. De vände och man skulle inte fara in i regnjorden. Det var alltså med kvannrök man skrämde vargarna också. Och kvannröken, det var såna en bär man hade lockat och såna murgräs. Och det blev sån konstig fränlukt. Men man kan ju tro det här med renar och vargar, det är det ju skrivet så mycket om. Och sen kommer det några nya papper om sånt där och man har i stort sett hört att finns det något mer att säga ett sånt här ämne och även om björnar och annat. Men det är det som är det konstiga. Som sagt, bara prata med dem jag alltid har pratat med och de har mängder att säga som världen aldrig har hört. Även i sådana här frågor, det är skrivet att om eld går det att skriva en hel bok, för det är aldrig skrivet någonting om. Men vargar är ju så mycket skrivet om, man tänker att det är uttjatat, utgnällt ämne, men det finns mycket, mycket ännu. Och ändå är det bara, jag har ju inte farit land och rike kring och frågat, utan bara de här vanliga som jag alltid pratar med. Jo, men vargar, jag tycker de var mycket intelligenta djur, mycket kloka. De var inte dumma, inte som järvar. De förstod nästan som människor. Jakt, mycket duktiga jägare. Och så snabb och spring. Vi tänkte nu...